Välkommen till Gröna Ängarsjö. Bänke! Jag heter Jum-Jum. Jum-Jum? Hej. Jag är Bosse. Bosse? Nej, det är klart. Mitt namn är Mio. Ja, jag vet. Kungen har sänt bud över hela landet att Mio skulle komma hem. Jum-Jums far sköter om mina rosor. Han är trädgårdsmästare. Lyckliga du. Mira missar den finaste hästen i hela landet. Vill du också rida på honom? Oh ja.